För att veta vad sabotage är för någonting och kanske framförallt vad sabotage skulle kunna vara för en själv, så måste man ju ha en tydlig bild av vad fabriken är. Och det är kanske den frågan som jag också har velat väcka här i samtalet med eleverna på Krabbesholm. Vad är fabriken? Är jag en del i en fabrik? Eller har jag själv eller min identitet gjorts till en fabrik? Kan du fortælle om den udgivelse, der kommer nu her i sædeserien, som er din bog? Det er en dansk version av den här boken som gavs ut i Norge år 2013, men den är skriven på svenska av mig. Den boken heter Maximum Cake Honey, sabotagemanualerna. Först och främst så är ju boken översatt från svenska av Henrik Majlund Toft och Mattias Kåkholm. Men när jag blev inbjuden hit till Krabbesholm för att också hålla i undervisning kring litteratur och träffa designstudenterna som skulle formge den här boken, så ville jag försöka fånga in den gruppen, eleverna, och försöka skriva någonting kollektivt tillsammans, som vi nu har gjort. Det är en skrivövning som man kallar för poesifabrik, som i princip går ut på att man har en samling texter som matas in i maskinen. Och maskinen är då en människa som sitter och skriver. Man har två personer bakom sig som läser in texten i öronen. Och så gäller det att skriva så fort man kan eller så smart man kan. Och det blir då textkroppen. Vi har gjort den här proceduren gång på gång. Två personer läser in i en tredje person. Den texten läses sedan in i en ny person ytterligare en gång och så vidare. Så vi gick igår från att ha 12 texter av 12 elever. Så gjorde vi det smalare och smalare, så till slut så var det bara en elev som fick skriva. Vem bestämmer fler? Jag har krokodilar. Den mänskliga faktorn. Att bredda en fel marginal. Avsiktlig dumhet går emot den mänskliga naturen. Sabotören kan behöva kasta om sitt tänkande. Om hon tidigare såg till att hålla sina verktyg skarpa, ska hon nu låta dem bli slöa. Vad som blankpolerats ska nu grusas. Vad som noga lagts undan kan nu lämnas fram. Historiskt så är det ju också så att fenomenet sabotage har smutskastats och kritiserats gravt. Och det har kommit att nästan stelna som begrepp till att handla om destruktion av ägodelar eller fabriker, då, historiska fabriker. Men det finns också en viktig aspekt av sabotage som till exempel människorättskämpen Elizabeth Gurley Flynn skrev om redan 1916 i sin lilla pamflett om sabotage. Och det handlar inte om den stora explosionen endast eller den stora elden. Det handlar också om sabotage som en liten avvikelse, en liten förändring. Och det tycker jag är värt att lyfta fram, att till och med att tiga till svar kanske kan vara en sådan typ av handling.
eller att vägra agera kan vara någonting som saktar ner eller förändrar en systematik som kan vara livshotande, kväljande, kvävande och i vilken man inte hittar någon utväg. För det är ju djupt allvarliga politiska spörsmål som ligger i botten här också. Hvis du skulle sabotera det här intervju, hvordan kunne du så göra det? Alltså jag skulle ju kunna berätta att egentligen så är det inte jag som är Ida Börjel.